pumpas ut väldigt mycket information från museerna på nätet om samlingarna. Men den informationen är framförallt för experter. Den är väldigt svår att förstå för vanliga människor. Så att inom det polysemantiska projektet så arbetar vi med att göra informationen mer begriplig. Det här är ett ringspänne, kallas det för. Och det är någonting som man brukar säga har burits av män under vikingatid. Och de här små ändarna här ser faktiskt ut som vikingatida vikter som man använde för att väga silver. Det tänker ju vi oss som forskare, att det som är ett pynt på ett spänne kan också ha en symbolisk betydelse. Vad betyder det att det är en vikt på det här? Betyder det att bäraren har varit involverad i handel på något sätt? Det finns ju massor med sätt att se på det. Och det är ju inte heller någonting som föremålet berättar av sig självt. Alltså i utställningarna så finns det ju ett jättestort pedagogiskt arbete med att förklara föremålen. Att man vill berätta en berättelse kring föremålen som berör människor på ett annat sätt än att det är en kruka, den är gjord av lera och den är 3000 år gammal. Medan i samlingarna där alla föremål är registrerade, där är det den typen av korta information som finns. Och kommer man som en allmän intresserad, gud jag är jätteintresserad av stenåldern, nu ska jag titta här, då fattar man inte så mycket utav det. Här har vi en liten skulptur av Sankt Sebastian. Och den kommer förmodligen från Italien, kanske Spanien. Anledningen till att vi använder Sankt Sebastian i det polysemantiska projektet är att i vårt samlingssystem på Historiska museet, det som står om honom där är just att det är Sankt Sebastian. Att skulpturen är gjord av alabaster, att den är från 1600-talet. Men det finns så himla mycket mer att berätta om Sebastian som vi gärna skulle vilja ha med i ett samlingssystem. Att kunna ha en samling föremål som finns på nätet, alltså det är tillgängligt för alla. Vi är ett nationellt museum, vi har ett nationellt ansvar. Men vi når ju egentligen bara de som kliver in genom våra dörrar. Att nå en större målgrupp, en större publik med en förståelig berättelse kring de här föremålen är otroligt attraktivt. Sebastian var en romersk officer som levde på 200-talet. Han var kristen och han torterades och mördades slutligen för sin tro. Under medeltid så togs han upp som ett skyddshelgon mot pesten. 1700-1800-tal så blev han faktiskt ett samlarobjekt i homoerotiska kretsar. I slutet av 1900-talet, alltså 1980-talet någon gång, så blev han återigen upptagen som ett skyddshelgon. Men den här gången mot HIV och AIDS. Så Sebastian har haft många olika betydelser under nästan 2000 år. På nätet så har man en möjlighet att digitalt erbjuder liksom ett smörgåsbord av berättelser och perspektiv som folk kan välja. Och valfrihet är ju liksom stort. Och när vi har tittat på behov som finns från högstadieelever till exempel, så har ju de en mängd frågeställningar till historia. Mycket som kommer ur deras läroplaner, men också annat som är deras intresse. Liksom. Och att fånga upp det och på användarens villkor då erbjuder en ingång in till ett föremål som vi har som uppdrag att tillgängliggöra. Att föremålen som nu ligger i sina askar med små papperslappar på där det står att det är av sten, det är 6000 år gammalt och det hittades i Östergötland. Att det föremålet kan få betyda någonting för massa människor som kan få kontakt med det förflutna genom det här föremålet. Med människor som har levt förr, som har levt på ett annat sätt kanske, som har haft andra liksom, sätt att se på världen. Det är ett sätt att öppna upp och erbjuda dem som är våra uppdragsgivare, alltså folk i landet, skattebetalarna, det som liksom tillkommer dem så att säga, alltså alla de här föremålen som vi sparar för framtiden, för människorna här. Det är det som är hela syftet.